Jag satt ju i 7 fängelser på 12 månader. Oj. Så att det finns tre saker och ting man inte ska prata om på fester, middagar och tillställningar. Ja. Det ena är religion, det andra är politik och det tredje är runar. Jag tycker att jag är en hyfsad schysst snubbe sådär, men uppenbarligen så väcker jag känslor. Tydligen så är det så. Jag visar mig både mina starka sidor och starka sidor. Och jag vill vara en bok, absolut. Och jag är ju extremt begåvad och jag vill stå för den individuella friheten. Jajamän. Det är någonting med mig, när man lär känna mig så är det väldigt svårt att inte tycka om mig. Jag talar på scener och konferenser och kyrkor runt om i hela världen. Jag rör mig på nattklubbar, jag är ute på krogen med Brolin och Björn Borg och med Dr. Alban. Alltså, sån är jag. Alltså, jag försöker alltid att vara norrmannen som plötsligt flyttade till Sverige och la händerna på den svenska nationalklenoden. Men med det sagt så är jag absolut förespråkare för runar. Det gjorde det. Alltså, tusen tack. Tack för att jag fick komma. Tack själv.